Och där står det så här, och det är Lukas 23 och 7. Och det är när Jesus har varit inför Pilatus här. Och då han fick veta att Jesus kom från Herodes område, skickade han honom till Herodes som också var i Jerusalem de dagarna. Och det är Herodes Antipas. Och så det står om de här, både Herodes den store då och hans märkliga historia, men också om Arkelaus och Herodes Antipas och Herodes Filip och även Filippus tetrarken uppe i norra Israel. Och om man nu ska gå vidare i skriften här, vi ska titta i Lukas, vi ska se Matteus 14 och 6 tar vi, bara för att landa någonstans när det gäller detta med Matteus, Johannes döparen. Matteus 14 och 6. Johannes döparens död. Och här vill jag ha fram namnet Herodias. Och det är det 14 och 6. Där står det så här. Vi kan ta från. Så kom Herodes födelsedag. Och Herodias dotter dansade inför gästerna. Herodes blev mycket förtjust och svor på att han skulle ge henne vad hon än begärde. Hon intalades då av sin mor och säga, ge mig här på ett fat Johannes döparens huvud. Fastän kungen var bedrövad över sin ed inför gästerna befallde han att hon skulle få det. Och han lät halshugga Johannes i fängelset. Man bar in Johannes huvud på ett fat och gav det åt den lilla flickan och hon bar det till sin mamma. Johannes lärjungar kom och tog den döda kroppen och begravde den. Sedan gick de och berättade allt sammans för Jesus. Här står det om Herodias. Och här står det också om den lilla flickan som egentligen hette Salome. Och det var hon som fick be om Johannes döparens huvud på ett fat. Men Herodias, hon var alltså, hade en bror som det också står om i skriften. Och då får vi gå till Apostlagärningarna 12. Apostlagärningarna 12 och 20. Men vi kan nog ta förresten början på Apostlagärningarna 12. För nu talar vi om den tredje generationens härskare i Israel, i Herodesfamiljen. Den första var Herodes den store. De andra var ju Antipas och Arkelaus och Filippus. Och nu är vi den tredje generationen. Och detta, han kallas då för Agrippa. Och här Herodes Agrippa. Apostlagärningarna 12. Vid den tiden lät kung Herodes gripa och misshandla några i församlingen. Och Jakob, Johannes bror, lät han avrätta med svärd. När han såg att detta var en bifall hos judarna fortsatte han och lät gripa också Petrus. Detta hände under det osyrade brödets högtid. Sedan han gripit honom satte han honom i fängelse och gav i uppdrag åt fyra avdelningar om vardera fyra man och bevaka honom. Efter påsken ville han ställa honom inför folket. Men Petrus höll därför kvar i fängelset och församlingen bad uthålligt till Gud för honom. Jag ser inte hur långt den texten är där. Men det spelar roll. Om du nu också slår upp Apostlagärningarna 12 och 20. För den Agrippa den första, han var ju, de var ju råa.
på den här tiden. Härskare som inte hade mycket omsorg om människor i stort. Utan Herodes död står det om. Det är samma person då som har förföljt församlingen. Och efter ett tag då, detta händer år 44 efter Kristus, så står det i Apostlagärningarna 12:20, Herodes hyste motvilja mot invånarna i Tyrus och Sidon. Och gemensamt uppvaktade de kungen, och sedan de fått hans kammarherre Blastus på sin sida bad de om fred. De var nämligen helt beroende av kungens område för sin försörjning. Och på utsatt dag, nu möter han folket då, Agrippa den första. På utsatt dag klädde sig Herodes i kunglig skrud och satte sig på tronen och höll ett tal till dem. Då ropade folket, en Guds röst är detta, inte en människas. Genast slog en Herrens ängel honom därför att han inte gav Gud äran, och han blev uppäten av maskar och dog. Och detta skedde alltså år 44, det är väl dokumenterat också hos andra källor. Och det var kung Herodes Agrippa den första som lät avrätta Jakob, Johannes bror, och även fängsla Petrus. Nu var det ju så att änglarna räddade Petrus, och denne Herodes, innan han blev avrättad eller dog, så var det stor förvirring i Jerusalem. Vad hade skett med honom? Och vi ska strax avsluta här. Vi har ytterligare några personer nämnda vid namn. Vi har då Agrippa den första var den tredje generationen, så har vi nu den fjärde generationen i Herodesfamiljen som är nämnda i Nya Testamentet. Och då kan vi gå till först till Apostlagärningarna 24 och 24. Och det är de blåa där nere i kanten. Men Apostlagärningarna 24 och 24. Så står det om Antonius Felix. Som var då mer eller mindre, jag vet inte, gift med en dotter till Agrippa den första, Drusilla. Apostlagärningen 24:24 står det så här. Det är när Paulus sitter i fängelse i Caesarea. Och då, jag kan läsa från 22, det finns inte med det, men jag läser det ändå. Felix, som mycket väl kände till den vägen, alltså den kristna tron, uppsköt nu rättegången och sa, när befälhavaren Lysias kom hit ska jag avgöra målet. Och han befallde officeren hålla Paulus fängslad och samtidigt ge honom en viss lättnad och inte hindra någon av hans vänner från att vara honom till hjälp. Några dagar senare infann sig Felix tillsammans med sin hustru Drusilla, som var judinna. Och han lät hämta Paulus och hörde honom tala om tron på Kristus Jesus. Men då Paulus talade om rättfärdighet och självbehärskning och den kommande domen, blev Felix förskräckt och sa, ge dig iväg för den här gången, när jag får tid ska jag kalla på dig. Och han lämnade Paulus där i fängelset. Han satt där sen Paulus i 2 års tid. Men det var alltså fjärde generationen av Herodesfamiljens härskare som styrde och ställde. Det var ett syskon till kung Herodes Agrippa den andra och Bernice. Och då så tittar vi på det sista bibelordet här. Det är Apostlagärningarna 25 och 13. Och det är kung Agrippa som kommer här. Och det är alltså ett syskon till denne Felix som vi läste om förut. Några dagar senare kom kung Agrippa och Benice till Caesarea för att besöka Festus.
Och du ska veta att denne Bernice var kung Agrippas syster. Och förmodligen så levde de som gifta tillsammans. De stannade där i flera dagar och Festus lade fram Paulus saken för kungen. Vi har här en man, sa han, som Felix har lämnat kvar som fånge. Alltså hans bror. Och när jag var i Jerusalem framförde judarnas överste präst och äldste klagomål mot honom, begärde få honom dömd. Men jag svarade dem att romarna inte har för sed att utlämna en anklagad människa förrän han stått ansikte mot ansikte med sina anklagare och fått tillfälle att försvara sig mot deras anklagelse. Och så går vi ner lite i texten och så vers 19. Vad de anförde mot honom gällde några tvistefrågor som gäller deras religion och dessutom en viss Jesus som var död. Men som Paulus påstod vara i livet. Och så säger han, förstår inte hur han skulle handskas med detta. Då säger vers 22. Agrippa säger då till Festus, jag skulle också vilja höra den mannen. Festus svarade, imorgon ska du få höra honom. Och nästa dag kommer Agrippa, kung Agrippa, fjärde generationen i Herodes familjen som styrde Israel. Kom Agrippa och Bernice, hans syster, med pomp och ståt och trädde in i audienssalen tillsammans med befälhavarna och de förnämsta männen i staden. Och på Festus befallning fördes Paulus in och Festus sade, kung Agrippa, alla ni män som är här tillsammans med oss, ni ser framför er den man som är orsak till att hela skaran av judar har vänt sig till mig för att klaga högljutt. Men jag har inte funnit något som att han skulle förtjäna döden och så vidare. Och sen kommer hela Paulus försvarstal här, kapitel 26. Och det är alltså fjärde generationen som Paulus möter, fjärde generationen av Herodes familjen.